När vi började köra vår första busslinje för mer än 100 år sedan var resor ovanliga och förbehållna några få. Det var svårt att uppleva nya platser och möta nya människor. Sedan den där första resan har vi försett människor och samhället med miljarder resor. Vad vi vill är att bidra till ökad rörlighet i samhället. När våra kunder kliver på bussen vidgas världen. Någon kan börja plugga på en ny ort. En annan säger ja till det där drömjobbet på andra sidan stan. Någon träffar kärleken och flyttar till en ny landsände. Vi blir alla lite klokare, roligare och rikare genom att resa. Det är när vi möter en mångfald av människor, idéer och platser som vi växer som människor och kan skapa ett smartare och mer innovativt samhälle. Idag är vi 6000 kollegor som är riktigt bra på att lösa människors vardagsutmaningar. Precis som våra kunder kommer vi från alla världens hörn och bär med oss olika erfarenheter och perspektiv. Vi möts ett kort ögonblick när kunden kliver ombord. Och under den korta stunden har vi chansen att visa vår omtanke och göra en människas vardag lite enklare. Vi gör det genom att ta fram lösningar som låter våra kunder utnyttja tiden tillsammans med oss. Så att de kan jobba, plugga eller kolla sin favoritserie. Vi håller tiden, informerar om trafiken och hälsar välkommen ombord på en buss som är snygg och ren. Vi ser till att kunderna hinner i tid till jobbet, det viktiga mötet eller morgonens första lektion. Så länge människor väljer att resa med kollektivtrafiken får vi vara med och utveckla den genom att lyssna noga. Och alltid försöka överträffa kundernas förväntningar kan vår resa tillsammans fortsätta. På ett enkelt, vänligt och prisvärt sätt rullar vi vidare, var dag, in i framtiden.